Varmt välkommen och god morgon till Linus Fredriksson från Stråssa. Ja. Var ligger Västmanland, va, eller? Ja, Örebro län. Örebro län. Ja. Förstår. Varmt välkommen hit. Ja, tack så mycket. Har du väntat länge? Nej, bara 2 veckor ungefär. Ja, men det var inte så mycket. Nej. Nej. Då får du ta en låt, Linus. Ja. Varsågod. Den ska vi ha. Det var något favorittal där. Vilken siffra? Nummer 6. Nummer 6. Varsågod och börja skrapa. Tack så mycket. Är du intresserad av att följa vad som händer i USA? Ja, lite grann. Men... ja. Man tar del av det som finns? Ja, precis. Vad gör du annars då? Ja, jobbar. Ja. Och sen sitter jag framför datorn. Det är ungefär det jag gör. Jag förstår. Så. 2 på 20, 2 på 10. Precis. Och vi... det är ju år. Jag glömde fråga, men jag ser att det är åren du skrapar, precis. Ja. Det har varit 3 på 10. Det är 3 på 10, ja. Bra, du höll koll själv där borta. Ja. Det är bra, Linus. Nästan som att du hade gjort det här förr. Vad härligt. Du ska få koppla av lite, Linus, så ska vi snart se exakt hur mycket pengar det blir. Ja. Vad spännande. Ja. Mm. Vi ska fortsätta skrapa trist nu med Linus från Stråssa, som har skrapat fram 10 år, Linus. Det är ganska sweet, va, att få pengar i 10 år. Ja. Jag förstår. Och nu ska vi ta reda på exakt hur mycket det blir. Ja. Det kan bli allt från 1,2 miljoner till 12 miljoner. Ja, det vore ju kul. Det vore fint. Varsågod och välj en låt. Ja. En låt, så här. En låt, ja. Inte en låt. Det blir det snart. Skulle du sluta jobba då, om du vinner jättemycket pengar? Om det blir väldigt mycket pengar så. Mm. Jag bara börjar skrapa. Jag gör det. Varsågod. Ja, tack så mycket. Har du många som sitter och hejar? Jag tror det. Hur många bor i Stråssa? Ja, kan det vara 300 personer? Ja. 400 kanske. Så det är inte så stor by. Kanske nästan hela Stråssa har vi med oss nu. Ja. En på 100 000 där. Ja, en på varje. Och där, två på 100. Wow. Ja. Tummarna här. 2 på 15. Ja. Nu är det spännande. Vi går in på sista, då är det spännande. 3 på 15 hade vi där. Titta! 1, 2, 3. Du är så snabb. Du är snabbare än vad jag är. Stort grattis. Vet du hur mycket pengar du har vunnit? Ingen aning. Du har vunnit 1,8 miljoner. Ja, vad roligt. Det är ju faktiskt väldigt mycket pengar. Ja. Men jobba lite till i alla fall. Ja. Kanske spela någon dag i veckan. Ja. Vi får se. Stort tack, Linus. Tack så mycket. Stort grattis. Ja.